Ja, vad är din känsla att komma hem till Kramfors och bli hyllad så här? Ja, men det är mäktigt. Det är en häftig känsla verkligen. Hade du väntat att det skulle vara så här? Nej, men det är kul att det är så himla mycket folk och ja, men det är riktigt kul. Hur har tiden efter VM-guldet varit? Vad har du gjort? Ja, men det har varit mycket träning ändå. Efter VM:et så var jag på ett junior-VM några veckor efter, så då flöt väl träningen på ganska bra. Och sen nu under våren har jag väl tagit det lite lugnare ett tag, men nu är träningen i full gång igen inför nästa vinter. Okej. Du har hunnit haft lite semester och vila lite grann? Ja, någon vecka så där har jag väl tagit det lite lugnare. Hur länge är du i Kramfors nu och vad gör du här? Just nu är jag här egentligen bara för idag och igår. Så nu åker jag iväg igen i eftermiddag tror jag. Men jag kom väl hit egentligen för att vara med på det här och sen hade vi avslutningen med klubben igår. Så. Men träningen inför OS-säsongen, den har inletts på allvar kan man säga nu. Ja men precis, det är nu under sommaren som grunden läggs så att det är full träning nu. Är det någonting som du satsar särskilt på att förbättra som gör annorlunda i träningen inför OS-säsongen? Nej, men utan ja, men som man såg även i fjol, eller den säsongen som var, det har gått väldigt bra. Vi kör väl på ganska samma sätt. Jag ska försöka bygga lite mer muskler nu i början av sommaren och bygga upp lite mer massa tror jag. Men annars, hösten kommer nog se ganska likadan ut som den har gjort tidigare år tror jag. När börjar nästa skicross-säsong? Vilken blir den första tävlingen? Jag vet inte exakt vart den går, men det är i december någonstans. Frankrike kanske, jag har inte riktigt koll. Men sen är det naturligtvis fullt fokus mot OS den här säsongen. Ja men precis, det är OS som är stora målet med säsongen. Och sen är det ju en världscup som alla andra år också, men det är OS som är stora fokuset. Ja men tack så mycket och lycka till. Tack så mycket.